när man såg den här insatsen så tänker man, va? Bara två segrar på 12 start. Ja, det lär nog bli många till för henne, det tror jag. Det känns ju så. Vad kände du i sulken? Nej, jag tyckte redan när jag värmde henne. Jag fick väldigt fint intryck av henne. Jättefin och i loppet också. Hon, ja, jättefin var hon. Och riktigt tuffing var liksom genom sista sväng. Hade du segerfeeling? Ja, det hade jag. Men sen Magnus S3-etan mot bättre än vad jag trodde. Jag tyckte jag hade lite koll på den redan 300 kvar. Men sen när han fick ut hussarna på den så kämpade den också riktigt bra. Så det blev strid hela vägen in. Men det var sista steget, va? Ja, precis. Det är gött att det är så också. Du, vi måste backa bandet, va? Gårdagen. Mm. Edeberg menar du? Ja. Ja, det var ju jättekul att han skötte sig så fint. Och, ja, han gjorde ett jättefint lopp och det blir spännande nu fram till söndag. Vad kände du i loppet? Nej, han var precis så bra som jag hoppades och trodde. Han var väldigt stark och fin och behövde inte riktigt gå i botten heller. Så att, ja, det är spännande. Det är jättefina hästar i finalen, men han förtjänade var det, tycker jag. Ja, men verkligen. Det blir häftigt nästkommande söndag helt enkelt. Ja, verkligen. Stort grattis till det här, Stefan. Tack. Stefan Persson vinnare tillsammans med fem. Olivia Cougar.